Okej, okay, här har vi två svingar. Vänstra 121 km timmen, den högra är 118. Den här är nyare då. Fick jag till nyss och den här är gammal, så det här är mina två rekord kan man säga. Det är snabbaste svingarna. Och lite skillnader vad jag jobbat med. Så jag tänkte först visa hur det ser ut. Nu 118. Med lite olika längd, olika frames. Men vi gör så här att startpositionen från toppen är ju ganska likt. Här försöker jag hålla inne knät mer. Möjligtvis att det syns en skillnad. Inte mycket. Jo, men jag står nog mer över bollen. Nej. Det här är mer stärkt kanske. Armarna kanske vrids upp alldeles för mycket här. Vi går ner lite. Kollar här. Armen parallell. Höfterna är inte square. Höfterna roteras här. Så här är det ganska stor skillnad. Att det här knät, även om det inte syntes så mycket på toppen, så har den verkligen hjälpt till att jag håller in knät. Så att höftarbetet här är mycket segare. Det ser väldigt annorlunda ut här. Det här ser mycket mer, jobbar mer framåt. Här är liksom båda fötterna mer statiska. En annan sak är kanske, det är lite mer lag här, för att här, jag rullar ju upp handleden här med look at the buttons, du vet, fjärrkontrollen där, om man tänker sig den i vänster hand, din bakre handen. Här har jag med Dustin Johnsons stil. Vi kan gå vidare lite här, se vad som händer. Här har jag klart lag, mycket sämre, mycket bättre. Här är jag lite bredare stans. Huvudet ser ut att vara mer bak här. Jag jobbar ju mycket mer framåt här med höfterna. Försöker. Så jag vet inte om man ser här. Här släpper ut väldigt mycket klubba. Börjar nu 90-gradersvinkeln släppas. Här ser man också att jag rullar över mycket mer på insidan här. Eftersom jag jobbar på att öppna upp höfterna. Här, ja. Stå på båda benen mer. Kommer ner här. Väldigt lite läge här. Man kan se här att här är klubban horisontell. Och händerna har väl kommit till början av bakre foten här. Det har de här också gjort, men här är jag lite läge kvar. Det här är mycket bättre. Om man nu kan utnyttja den här lägen. Något mer? Står lite djupare här i position på något sätt. Ser ut som. Annars är det inte så stor skillnad. Det är höfterna. Höfterna kommer fram dit. Höfterna är mer rakt fram här. Jag försöker öppna upp dem här igen. Går ner här då. Här har jag kommit ner nu. Klubban parallellt. Händerna är klart ovanför den foten här. Här är händerna också ovanför foten. Så lägmässigt, eftersläpningen är mycket bättre. Nu ska jag rotera över händerna härifrån för att få ännu mer tryck i klubban. I min teori. Här ser man också att jag kommer framåt mycket mer. Här har jag liksom fastnat med höfterna. Ja, jag kommer ner här. Väldigt stor skillnad i underkroppen. Har faktiskt roterat upp bättre här. Höfterna. Här är höfterna. Inte alls. Klubban har fallit ut mer här. Här har jag kvar lite eftersläpning. Vi går ner här. Här har ju eftersläpningen gjort att
Klubban börjar närma sig bakre foten. Här är vi lite mer kvar. Händerna här. Jag har ju roterat fram mer här. Här står jag mer stadigt. Här. Händerna kanske kommer lite mer framåt här. Om man kollar distansen. De här är kanske något längre bak. Jag får inte fram händerna. Tack vare att höfterna inte har roterat upp. Här är precis när jag kommer under den foten. Händerna är mitt i distansen. Här har jag en bild kvar. Händerna är något längre fram här. Här när klubban är vid foten så är händerna här framme. Och här. Det är klart mycket mindre eftersläpning kan man se här. Mot här. Om jag träffar bollen här så är jag kvar skaftvinkeln här. Här är negativ skaftvinkel. Om man tillbaka. Om jag träffar bollen här så är det ganska väldigt lite skaftlutning. Här är väldigt mycket skaftlutning. Okej, skaftlutning. Men jag kan ju få ännu mer. Och höfterna kan jag rotera ännu mer här också. Klar skillnad är att foten här har ju hälen lyfts upp mycket tidigare. Det är något jag vill för att kunna rotera fram med höfterna. Medan när kommer foten upp egentligen? Ja, den börjar komma upp här. Här börjar foten komma upp och det är ingen som stör mig. Utan det där är bra. Frågan är om händerna roterar över här i bollträffen då. Kan ni kolla här. Här ser ut att händerna har... Klubban kommer ut mycket tidigare. Här har inte kommit ut, men händerna förhoppningsvis rullar jag över bättre här. Här är skaftet nu i vinkel med axeln. Det börjar komma här, vinkel där. Svårt att se händerna exakt här, vad som händer. Här tycker jag att ser mycket bättre överrullning ut här. Här. Nej, det blir liksom ingen full release här med händerna. Så här ser ju bättre ut här också. Höfterna mer framåt. Höfterna här är ju mer passiva. Man ser också att klubban kommer upp med tack vare releasen. Här är det med ingen genomsving. Så det är, här är mycket mindre vinkel, här är mycket mer vinkel. Ja, men jag ser skillnad. Jag tycker att det ser mycket bättre ut. Kommer mer upp fram med höfterna här. De här höfterna kommer inte fram lika lätt framåt. Se här. Den här svingen är lite efter då, kanske. Finishen. Kommer nästan lite högre med händerna här också. Ja. Ja, visst, jag har bredare distans, men inte bara det. Så att, nej, men det är kul att se. Jag tycker nog att jag ska jobba vidare med det här. Tack för det. Hej.